tänkte vi skulle prata lite grann om den här lilla godingen idag. Det här är en ryggsäck som vi har ändrat lite på. Men den heter LK-35 från början. LK-35 var Försvarsmaktens standardryggsäck som utvecklades någon gång på slutet av 60, början på 70-talet. Utvecklades av Haglöfs. Och tanken med den var att man skulle ha en ryggsäck med ram. För att man hade lärt sig att man ville kunna bära annat än bara ryggsäcken på ramen. Att man skulle kunna ta bort själva säcken från ramen. Det är enklast möjliga. Bara ett par remmar, en ram och så en säck från början. Och den är 35 liter, sägs det. Men det är 35 försvarsmaktsliter, så de är lite större än en standardliter. Det är lite som tvättstugeminuter där. Mm. Eller McDonalds-minuter, ja. Eller SL-minuter. Ja. Mm. Det är, den är lite större. Den är lite större. Ja. Ja. LK-35 har nästan inga externa funktioner. Utom att den har remmar på toppen att till exempel klämma fast liggunderlag eller sovsäck eller tältdel eller så. Och sen har den förlängda lockremmar eller bottenremmar för att du ska kunna spänna fast saker under säcken. Under locket finns också en enkel verktygshållare. För att till exempel få med sig en yxa eller spade eller något annat handverktyg. Det här är en väldigt bra rygga och den passar oss bra. Billig, kostar några hundralappar när man hittar den. Men vi har förändrat den lite igen. Och det vi har gjort är att dels har vi satt på de här sidofickorna. Och det har vi gjort rätt enkelt med bara två remmar. Och sen har vi tagit gummisnodd och liksom håller ihop dem med, eller så att de inte fladdrar ut. Och varför gjorde vi så? Jo, dels så kan man då i fickorna. Ja, men varför satte vi fast dem så? För att man kan ta av dem igen. Precis. För det kan man ju vilja ibland och tycka att nu vill man bara ha säcken eller sådär. Ja, och så ville vi inte sy så att det blev en massa hål i det där som ett vattentätt tyg. Nej, precis. Och varför man skulle vilja kunna ta av det är ju för att nu på vintern vill man ha med sig, man vill ha med sig värmetröja, man vill ha med sig sittunderlag, man vill ha med sig termosar. Man vill ha med sig kaka, man vill ha med sig så mycket grejer. Och då är det jättebra att få plats med det i sidofickorna. Som termosar och vantar och mössa och sånt där. Medan på sommaren kanske man inte vill ha med sig så himla mycket grejer. Och då kan man ta av dem enkelt, så har man liksom bara... Just nu så har jag två termosar, två mössor, tre par vantar, två värmejackor. Tre värmejackor tror jag. Och fika. Och en kamera. En systemkamera. Och jag har plats över. Läser man om LK-35 på nätet och sådär. Så finns det många som kritiserar den. Och den största kritiken brukar vara axelremmarna. En del tycker att ramen är lite kort. Och är man som jag nästan 1,90. Då är den i kortaste laget egentligen, för så som den är byggd. Är man mindre än 1,90, då är det normalt sett inga problem med ramens längd. Sen finns det många som tycker att den saknar avbärarbälte. Jag tycker inte att det behövs, för normalt sett så får du inte plats med tillräckligt mycket i en 35 liters ryggsäck för att behöva ha ett. Men vill man ha ett så kan man givetvis fästa ett i ramen, och det finns att köpa lösa avbärarbälten, och de kostar inte mycket pengar.
Så det kan man liksom fixa till. Men den stora kritiken brukar vara att man tycker att ramen är kort och att den inte har avbärarbälte. Att remmarna är lite tunna. Och sen då att det inte finns sidofickor på dem. Det gör att jag tycker att den här säcken lämpar sig utmärkt för folk som är lite intresserade av att fixa med sin egen utrustning. Att liksom anpassa den genom att till exempel sätta på sidofickor eller i vårt fall ett sånt här lastnät eller om man vill byta remmar eller om man vill sätta på sån här avbärarbälte eller vad man nu vill göra. Det här är ett alldeles utmärkt första byggprojekt eller hobbyprojekt. Ja, vi satte på en sån här, det är egentligen ett överlevnadsarmband som vi satte här i ramen. Och det är för att man ska kunna lyfta den mycket enklare. Och även hänga upp den på träd till exempel så att den kommer bort från snön. Sen enklast möjligen, sen är det då infästningen av de här. Ni ser, de har band här med hål. Så har vi satt enkla, möjligaste remmar runt ramen. Och de sitter riktigt bra faktiskt. De har varit med nu ett par gånger ute och farit i skogen. Och vi är inte så jättesnälla med våra grejer. Så att, vi tycker det här är en riktigt bra ryggsäck. Dels är den inte speciellt dyr. Den kostar ett par hundra kronor helt oanvänd. Med kittade grejer, alltså med fickorna och det här, så kanske en 500-ring. Och det gör ju att man har råd lite bättre än att köpa en ryggsäck för flera tusen. För det kanske man inte behöver. Jag tycker att den här är jättebra att bära för mig. Tycker den är toppen, helt enkelt.